via telefon eller? Mm. Du kan prata med honom om du kopplar in det där. All right. Nu ska vi se. Dokumenten visar tydligt att det är församlingens rykte som är viktigast. Det är bättre att lida personlig förlust än låta händelsen bli allmänt känd. I första hand uppmanar man offer och gärningsman att träffas och försonas. Ja, det är Janne Josefsson. Just det. Nej, det, du vet att vi har ju material här som jag kan visa dig. Som visar att det här inte är riktigt det du skriver. Det är alltså till exempel en äldstebok som vi har. Du menar att det ska vara förfalskade böcker vi har fått tag i? Jag kan visa dig den så ska du få se om den är förfalskad. Du vet, det finns ett antal riktigt ordentligt allvarliga fall i det här landet i Sverige där du är chef. Där ni har kunskap om grova brott, sexuella övergrepp på barn som har pågått under många år. Och ni har inte gjort någon anmälan trots att ni har betat. Han lägger på luren. Alla instruktionerna, det går ut på att inte skydda barnet utan skydda församlingen. Det är det det handlar om? Det är det det handlar om. Man vill inte få dålig publicitet ute. Att sånt här händer inom församlingen. Men hur kan man vara så rå så att säga så att man bortser från barnens behov i första hand och ser till församlingens behov? Ja, den frågan bör du ställa till Jehovas vittnens ledare. Det ska vara skoj att höra deras svar på den. Hej, Janne Josefsson, jag jobbar på Sveriges Television. Hallå? Vi gör ett sista försök att ändå få tala med den högst uppsatt inom Jehovas vittnen i Sverige, Bengt Hansson. Han deltar på ett kvällsmöte på huvudkontoret i Arboga. Mötet har just avslutats, men han väljer att hålla sig undan. På telefon når vi en högt uppsatt broder som på heltid tjänat Jehovas vittnen i många år. Det händer aldrig inom Jehovas vittnen att det blir några sådana där brottsliga saker som behöver polisutredning. Var och en håller sig liksom till bibliska principer och vi överser med varandra och har förståelse för varandra. Alltså man gör aldrig några anmälningar till polisen då? Eller? Nej, det har jag aldrig varit med om. Men är det inte viktigt att om det kommer upp misstankar om sånt att det utreds av kvalificerad polis och åklagare? Nej. Det förekommer aldrig något sånt. Det förekommer aldrig något sånt. Naomi and den man i församlingen som förgrep sig på Johanna utsatte också flera andra barn för övergrepp. Och den som råkade allra värst ut, det var hennes egen bror, Anders. Ja, det är ju att jag under så många år har blivit sexuellt utnyttjad. Och jag känner att det har påverkat mig väldigt mycket. Fram tills, ja, upp till den ålder som jag är nu. Jag har ju bilderna klart för mig. För jag lever ju med det varje dag. Det var ju samlag, alltså både som jag blev tvingad att göra och som jag var med om. Och allt som hör till. På vad sätt blev du tvingad till det? Han var ju äldre än mig och jag var rädd för honom. Han var mycket stark. Jag vet åtminstone vid ett tillfälle att han har sagt till mig att säger du detta till någon så ska jag döda dig. Och det var starkt för mig att höra. Och jag var mycket rädd.
Anders vände sig till äldstebröderna, till och med innan han berättade för sina föräldrar. Hjälpen han fick var kopior på artiklar ur Jehovas vittnens tidningar som han skulle läsa. Det var det enda. Inte ett ord om att gå till polisen eller sociala myndigheter. Och jag fick den här hjälpen med litteratur att läsa. Och jag visste inget annat. Vad stod det i vakttornet? Jag minns inte till 100%, men det handlar ju mycket om att förtrösta på Jehova. Och att Jehova ska hjälpa mig och att det kommer bli bra i framtiden. Och att glömma och förlåta, att lägga det bakom sig. Äldstebröderna fick alltså reda på att Anders utsatts för våldtäkter under hot i närmare 10 år. Men den enda påföljd som drabbade förövaren var en uppmaning att be Anders om ursäkt. Gärningsman och offer ska försonas. Ja, jag minns det jätteväl. Det var på en parkeringsplats och han kommer fram till mig och säger tack för att du gick till bröderna. Jag vill be om ursäkt för det jag har ställt till. Och sen pratade vi aldrig mer om det. Så det var ett råd han hade fått från nästebröderna att han skulle be om ursäkt? Ja. Och jag visste även om det, att äldstebröderna hade bett honom om detta för att han skulle visa att han hade ångrat sig då. Vi söker upp en av de äldstebröder som var inblandad, Patrik Svensson. Han är vd och ägare till ett stort städföretag i Göteborg. Är det så att ni vill ställa några frågor då angående församlingen och så? Och mitt arbete eller andras arbete det här, så vill vi att ni tar det i så fall via Arboga då, som är vårt huvudkontor. Mm. Där man då har en presstjänst och så. Mm. Så att det är de kommentarer som jag kan ge. Men vi har varit i kontakt med dem. Ja. Men du har ju ett personligt ansvar för vad du har gjort och inte gjort. Det gäller alltså när du har suttit i en dömande församling, en dömande kommitté. Och det handlar om... Alltså, jag svarar inte på några frågor om det. Om sexuella övergrepp på... En person som du har känt till i 10 år utsattes han. Du kände till det. Du tog inte kontakt med polisen. Jag har svarat. Men vad har du för personligt ansvar för detta då? Jag vill att du lämnar mitt företag. Du har ju låtit pedofiler gå och knacka dörr idag. Jag svarar inte på några frågor. Jag ber att du lämnar min lokal här. Men vilket ansvar har du för det du har gjort? Ett par kvällar tidigare har Patrik Svensson kallat Anders till ett möte på Rikets sal eftersom han inte anses vara tillräckligt aktiv i församlingen längre. Vad ska jag vända till Jehova? Vår kära far Jehova, du som är vår livgivare och skapare, vi är tacksamma mot dig. Anders förklarar att han mår dåligt av att man tystat ner det han utsatts för. Men de lyssnar inte, utan kallar det för en tråkig historia som det gäller att glömma. Anders filmade mötet med en dold kamera. Vi kanske vill göra det som är rätt, men ändå så blir det fel ibland. Psykologen frågar mig om detta polisanmäldes och så. Det var ju aldrig något snack om det, om att det skulle polisanmälas. Eller att man skulle koppla in de sociala myndigheterna. Vi varken avråder eller råder att anmäla dem. Så det är valfritt. Vi tar inget ansvar för varken det ena eller det andra. Samtidigt tar inte vi det aktiva steget och vi rekommenderar inte heller någon att göra det. Nej. Det ingår liksom inte i vår uppgift, inte vårt bord va? Utan vår uppgift är att hjälpa människor att komma närmare i vår. Om folk skulle veta om det som hade hänt och sen där uppe och liksom gå från dörr till dörr och kanske ute med barn och gå i tjänsten och sådär. Att det är ju jätteriskabelt egentligen. Det är väl så att i vissa lägen så får vi förtrösta på Jehova att saker och ting löser sig på ett bra sätt. Liksom. Det är klart att vi är måna om att organisationen ska fungera. De principer och regler som Jehova ställer upp, de visar sig i det långa loppet vad det är bäst för oss. Jehova skulle inte ge oss regler som inte vore bra egentligen.
Hur tror du det känns för en pojke som varit utsatt sedan han var liten grann av sexuella övergrepp? Och den som har gjort det låter du stå och tala i församlingen. Han ska sitta och lyssna på honom. Jag vill bara... Kan du inte respektera det jag säger? Ja, om du ställer upp på en intervju och står för vad du har gjort så ska jag respektera. Jag har inte gjort någonting som du kan anklagas för. Du får ta vilken betänketid som helst. Tack. Vi kan komma hit när som helst. Tack så mycket. Men nu har du fått frågorna så du vet vad det handlar om. Okej. Men vet du varför kameran rullar just nu? Bara för att det här är det enda gången tv-tittarna har chans att få se dig i bild. För du kommer aldrig låta oss göra en intervju. Jag är inte så säker på det. Nej. Men låt mig fundera på det. Absolut. Några timmar senare kom ett kort besked från Patrik Svensson. Han ställer inte upp och svarar på några frågor. Alltså förövaren står och håller tal. Hur uppfattar du detta? Att sitta på mötet samtidigt som han är uppe och har tal, eller han ska inleda mötet med bön, och så kanske han tittar på mig ner när jag sitter i publiken, och så vet både han och jag om vad som har hänt, och sen så ber han, och jag får en sån ångestkänsla i kroppen och känner att det är helt galet detta. Han är en respekterad medlem av församlingen, står och håller tal och sånt. Och du ska få sitta där och lyssna. Mm. Och han är en mycket... Han kämpar verkligen för Jehovas vittnen och är ute och predikar mycket. Och är väl ansedd hos församlingsmedlemmarna. Och de flesta älskar honom för han gör mycket bra i församlingen. Men det är ingen som vet hans bakgrund och det är ingen som vet... Varför jag inte orkar gå på mötet och varför jag mår dåligt när jag sitter i publiken. Men alla tycker väldigt bra om honom. Ja, för det första så är ju detta ett våldtäkt, sexuellt övervåld mot barn. Det är någonting som faller under allmänt åtal. I Sverige så kontaktar man polis och sociala myndigheter så tar de över detta. Det är överhuvudtaget helt befängt att... Några äldstebröder ska springa och leka brottsutredare. De är inte kompetenta att göra detta. De är inte kompetenta att ta hand om barnen efteråt heller. De behöver vård. Vad är det som gör att du, när du är uppe i alla fall 18-19 års ålder och har berättat det för dina föräldrar, att ni då inte går till polisen själva och gör en anmälan? Därför att vi har pratat med äldstebröderna, och i och med att jag har ett vittne och behöver hjälp så går man till äldstebröderna. Det är inget snack om att gå någon annanstans. Det här fallet i Västsverige, hur ser du på det totalt sett? Hur ser du just på det? Det är en fruktansvärd händelse. Det är ju kanske upp till 10 barn som blivit utnyttjade under lång tid. Vi pratar om barn som är ner till 4 års ålder och man gör ingenting. For your people shall...